Hej på er igen en lite tävlingsuppehåll på Bergsåker men vi har laddat upp för en kanondag och vilken fin layout vi har på Bergsåkerprogrammet och vilka fina tävlingar. Verkligen ett upphöjande nu när det är sommar och vi får väl hoppas att vi får lite värme också till torsdag kväll. Det är ju lite granna höstvindar och egentligen höstväder men det får man ta. Vi vet ju det att grundvattnet, det kommer ju aldrig upp i rätt nivå i alla fall. Vi får väl höra säkert i höst med meteorologerna att de fortfarande fattas en halv meter. så det får vi i alla fall konstatera har de väl rätat till sig från i fjol. Och vi ska väl försöka få till en V64, vi har gått på två spikar den här gången, det var väldigt svårt att se ihop det, även om och blir gigantisk spik, så hittar vi en i den andra avdelningen. vi börjar med första som är ett långdistanslopp 2.6 och gamla kämpen Digital Link håller fortfarande formen och Robert Bergs, Niklas Vesterborn, då, får köra. Han går bra för honom också. Och vi såg lopp på loppet på Solvalla den senaste starten så är den ju i en ganska bra, snabb avslutning, fyra i mål och Det visar ju att testen håller fortsatt bra trots att den har hunnit varit med några år nu och vi är med och tävlar. Det är härligt att se de här Stefan Meranders uppfödda hästarna som har fortsatt att tävla i årenna. Den här är ju riktigt fin och kan absolut vinna loppet. Shocking Superman var med på Bergsåker och blev ju lite tuff körning i täten där och Emilia Leo hade väl chans lite grann in på upploppet som man ser ut och närma sig något, men då började han gå i passgång. Och hon fick ju räta och greja på, så att det blev till slut en diskvalifikation för passgång. Och det känns väl som Shocking Superman eh, eh, kanske håller bra form. Men lite tveksamt var det senast. Men han berättade Oskar Berglund att nu blir det barfota igen. Och det gick inte alls. Den hade varit fin att köra på i lägre fart, än den balansen som de hade till loppet senast. Nu blir det barfota igen. Och en körning på speed, betonar han faktiskt, Oskar Berglund. Eh, sex in Vain-sund, ja, var med på Lindesbergs en V86-kväll här och eh, Alexes Kuban och Thomas Pettersson fick väl bestämma lite i ledningen och in på upploppet så flyttar Jepson eller Karl-Johan ut i Esten och kommer farande långt och rycker tussar någonstans, 100 kvar, blir bra svar och absolut ingen få, fel på formen på Inveign En kul idé kanske med den fantastiska Örjan Kilström som kommer förmodligen sitta och smyga någonstans och sen får han lucka och kan vara med i tiden. absolut. Sen tar vi med, förmodade spelfavoriten nummer åtta, Marcel Hassel som fick ett tufft lopp senast, fick en ganska lång speed för att överta ledningen och sen blev det är lite pyspunka, men Marcel Hassel i den här lilla omgivningen får en eventuellt lunkad till ledningen, då kan det bli svårt. Men 2, 5, 6, 8 och då kommer vi fram till vårt singelstreck. Ja, vi hade både två hästar och vi hade tre hästar. Vi hade Everest, Seaset, Tottenham och Caligula. Men till slut så valde vi Caligula som singelsträck. Fredrik Korval och jag. Det beror väl på att informationen om snabbjobbet som den gick in på Bergsåker här var riktigt, riktigt bra. Oskar Florhed har varit inne och kört 16.26 på bra sätt och ja, han lät lyrisk när jag pratade med honom i veckan här. Nu har han inte tävlat sen i slutet på 2018 men eh, det är ju osvuret är bäst för precis Jag kommer hon rätt på det Elisabeth Lundholm blir en svårtuggad men vi får väl se vad som händer från början och Caligula är ju starkt till slut. Vi går till den tredje avdelningen och där kommer vårt andra singelsträcke, Atraversiamo, som var fantastiskt bra senast. Nu har ju värsta hotet då förmodligen 3C4 Kronos, ett utvändigt läge och vi väljer naturligtvis att singelspecka. Svante Båts häst gick ju, träning då, gick ju rekord, svensk rekord på Solvalla senast som ni ser på bilderna. Och de närmar sig väl inte ett endast dugg, de andra hästarna. Och då hade den här fått ett litet halvtufft lopp, det var ju körning om ledningen ett par gånger och dessutom blev det ju en tuff sist, ett tufft sista varv men vilken häst måste man väl säga. Sen via min son Fredriks Linda Weman som är pass sköter hästen så har det pratats i alla fall, svante, lite grann om bara då inför derbyt och prova. Och det är väl alldeles riktigt, det är ju derbyt som är det stora målet naturligtvis. Men att och duger med skor också. Man kan ju inte klaga på när de går tio och en halv i alla fall, men det kan ju vara en extra balans att ta fram. Lite svårare i den fjärde avdelningen och vi hade här väldigt mycket häst också. Vi hade både ett och två på startfollan. Super B var väl Martin B ganska inne på att den skulle kunna vara med och glida med till en plats i alla fall, höll bra formen. Vi gick på 20 follan och tog med nummer fem, Hot Chocolate, som har bra prestationer. Gick riktigt bra i ett vanligt lopp, inom citationstecken, nere i Färjestad för Fredrik Wallin då, den spörta bra. Sen har det varit, vi startat ett lite tuffare gäng nu, tycker vi, det ser lämpligt ut och det har gjort sådana här markeringar ute på prisömmar Vid våran kämpargubbarnas bord här uppe, Lennart Granholm, som jag brukar sitta med. De har ju haft bord över 35 år. Där hade vi en som heter Lundvall, Han hade alltid ringat in i programmet hästar som stod nära tilläggsgränsen, den över Och så sa han, titta, en lökhäst. Och det är faktiskt så att både Hot Chocolate och Quantum Estelle har jag ringat in som lökhästar. I och för sig har jag också Dick Stenja det, är ju också rätt inne på pengarna. Men jag tog med Fem och sex. Bara på det att jag tycker att de har bättre eh, form än raden och dessutom står de bra inne. En som jag tippar då. Nummer åtta, Bella Godiva, den står ju helt fel istället. Det var ju till Lindesberg och sprang på sig 16 000 och står ju helt fel 20 inne. Men okej då, vi visar det loppet eftersom jag tippar den måste jag väl ändå tro på den lite grann. Även om jag kanske skulle ha läst på lite bättre. Men jag var på Hotings eftermiddagstrav då i fredags och han väl inte med hjärnan. Den går lite trögare numera med ålderns rätt. Så att Belle var en bra avslutning senast på Lindes där, men det var väl kanske ett långskott nu att den Har en stått start så har det väl varit omgångens spik efter att det Siamo. Men det blev fem, sex, åtta och så tog vi med nio. 10, 14 och Fröken Sting med Örjan, Islamorada också rätt så bra in i loppet. Och så nummer 14, Virunga som har tävlat i helt andra sammanhang. Men ja, det är ju lite öppet Loppe. det loppet, kan vara något till. Men 5, 6, 8, 9, vi 14 och vi vänder blad till den femte avdelningen som också är lite svårlöst. Kommer två hästar med tävlingsuppehåll då, tänker jag tänker på tre Eleven After One och åtta Emilie Boko. Som är dugliga naturligtvis och väl förberedda. Men vi tycker att fyra Twisten Face, en hemmahäst som har galopperat två gånger, har gjort ett bra intryck en V86-kväll här på Bergsåker. Och sitter då med Martin Pihjuse längst bak nästan och flyttas inte ut för en 250 eller 350 kvar och gör ett fint upplopp nu förmodar jag att det har åtgärdats om det har varit något fel annars är det bra fart i hästen och bra läge. Jag tycker att det ser ut som att den kan få ett smyglopp och den är inte helt borta för de var riktigt, riktigt bra. Även om det är många bra hästar som kan vara med i ston i det här loppet som kan vara med i segertiden så ska vi betala för den spurtar bra där som ni sa. Fem Sickaria, Erik Adielsson, Svante Wååht, naturligtvis. Och så sen sex Västerbos cirkus, Jag tycker vi också gjorde ett bra lopp senast på Gävle. Gick utvändigt då och eh, kommer in på upploppet och har gjort grov en jobb ut på utvändigt ledande. Det kom en häst ut i banan som bara blåser ner dem, men det kändes ändå som Västerbo Cirkus som är rätt inne i loppet där också, tycker jag personligen. Och då kan det väl vara så att den kan få ett lopp Och Ulf Eriksson ska vi avsluta den här lilla tipsstunden med och visa ett lopp ifrån ett utav loppen som har gått allra längst på Bergsåker, men vi återkommer till det. Och sen tar vi med naturligtvis nummer åtta Emelie Boko tre, fyra, fem, sex, åtta och kvar i den sista avdelningen så, ja, vi tog faktiskt med tre hästar då. Vi börjar med två Global adventures som var med, ett tufft gäng senast, och galopperade bort sig, given på gången och så tre Power som verkligen har power för dagen. Var med på Solvalla i senaste starten, och Robert Berg trycker gasen i botten in på upploppet. Ja, det ser ut ett eventuellt dag som någon ska närma sig ut i banan, men där Power har verkligen knallform för dagen och ett bra läge. Det är alltid svårt att bedöma vad de hamnar till. Det finns ju fler hästar här som eventuellt är snart snabba, men då tror jag att Robert Berg söker sig framåt tidigt. Och det börjar på då om Global Adventure nummer två har hållit sig på benen, Annars tror jag att om Robert får ledningen, då är det nog slut på det här loppet. Även om naturligtvis nummer elva, Akaio med Gucciador Alessandro, som Bert Magnusson så fint uttalade i Östersund i samband med dubbeltravet som var tidigare i vår. Han var dessutom vän med honom, sa han, så det får väl se om jag blir också om han kommer att hälsa på med cirkel. Ja, apropå Vinna -Cirken. 3 2.3.11 i sista avdelningen som avslutning på våra 360 rader. Fick jag jobba på Östersund i söndags och var trevligt och kommer få vara där på finalen på derbyfinalerna och jag säger stort grattis också till Jimmy Jonsson och Öystein Jomslan och Bergsåkers som hade en underbar helg. Två hästar till finalen för, i, för, i derbyt för, på Hingstar och eller på Hingsten och ena av stoavdelningen också. Och dessutom så hade de en V75-vinnare på lördag, UR Faxer som står här på Bergsåker som spidar ner dem, ja, nästan som en, en liten bomb när han fick luckan. Ja, kul att se och eh, lite framgångar behöver vi inför våran höstsäsong. Jag tänker på Sundsvalloppet Trottälgen. Ja, det var ju så här att vi grottade ner oss lite grann i det här som numera heter Mittår Norrlands Grand Prix. Men det här loppet har ju gått ända sedan 1981 och eh, vi har väl också visat Timmy Hunt, som vann det allra första loppet. Det hette lite annorlunda då, men det var ju en fantastisk häst på sin tid som tror jag tog 13 raka innan han föll. Men vi kom fram till 1987 och då var det Quintus Frelinge, stall Runäs. Frelingehästarna var väldigt eh, frekvent hos Kjell Eriksson, pappa till Peter och till nu, nu som vi har i sulken Ulf då naturligtvis och Ulf har ju Anders Eriksson som kör så hela släkten hamnar ju i trav men Ulf Eriksson körde Quintus Frelinge och eh, blir med i en intervju också vi har lite bilder ett kul lopp och hårt i mål blev det men det kan vara en liten aptitretare och ett litet kul minne för Ulf också som jag tror det vet inte riktigt hur många storlopp han hade vunnit före men det var i alla fall 75 000 då 1987 och det var mycket pengar på den Tiden. Håll till godo och så hörs vi och syns vi nästa vecka. Då kör vi en V4 på Bergsåker och välkommen ut på torsdag kväll. Vi har dem 300 meter fram till start i Norrlands Grand Prix 1987. Nummer ett Speedy morgon och Lindgren, 2 My Profile Leif Edvinsson, tre Quintus Freling och Ulf Eriksson, fyra Camerons Kick Einar Magnusson, Fej, fem Lambert, Jan-Erik Eriksson, 6 Heiglaus, Ola Hansson, 7 Ajaxben, Leif Wamber, 8 till åker Åke Svanstedt, 10 till Bowler, jan Olof Persson och 12 till Glenn Song, Len snabb start, tar fem utav 5, får svar på insidan utav tre, Kvintus, Frelinger längre ut. sex. Highglas som backas ner i andra par utvändigt, sen fram på innerspåret. Speedy Moore får två Camerons kick på utsidan. Sen på innerspår 10 Bourne Bowler. I fjärde par utvändigt 4 Camerons Kick som på insidan får 12 Meyer och så avslutas fältet på innerspår av 8 Tabora och 7 Ajax Bain. Och så övertar Fame Pale Amber ledningen. Först Har sex hejglas övertagit ledningen utav fem pay fram via andra spår. Två camerons kick som tredje häst invändigt. Tre Vintus uppi som femte häst i andra par utvändigt. Fyra camerons kick som attackerar via tredje spår. Vi har i ledningen 6 Highglass, har i sin rygg 5 Paylamber utvändigt, 4 Kick i andra par utvändigt, 2 Myprofiles, 1 på innerspåret, 3 på utsidan, sen på innerspår, 10 Born Bowler. Fjärde par utvändigt, 7 Ajax Payne, 8 Tabora, och galopperar gör 12, Mayresong. Vi har dem dryga 600 meter från mål. Vi har fortfarande sex highglas i ledningen. Har på utsidan fyra Camerons Kick i rygg, 5 Paylamber. Som fjärde häst i andra spår favoriten två My Profile. Så provar tre Quintus freling en attack och samtidigt 400 meter från mål attackerar via tredje spår två My Profile. Det är sex highglas i andra spår. fyra Camerons gick längre ut. två My Profile med rygg på. 2 Profile, 3 Quintus Frelinge. Längre ner ett Speedy mor. Vi har dem mitt på upploppet, så hittar fem Pale Amber luckan och galopperar. Vi har 6 highglas längre ut med grepp nu. två My Profile. Det är två My Profile längre ut, tre Quintus Frelinge. Diskvalificerad häst nummer 5, Pale Amber. Häst nummer 5 diskvalificerad... Det blev ett oerhört spännande lopp detta år, Norrlands Grand Prix 1987. Och till slut så hann Quintus Frelinge fram och snuvade My Profile på segern. Grattis, Ulf Eriksson. Tack så hjärtligt mycket. Det blev ett uh, mycket intressant lopp också. Många positionsväxlingar. Till exempel så tog du ledningen från början och när du väl hade fått ledningen, som jag tyckte du kämpade för, då släppte du den ganska omgående. Ja, jag vill egentligen inte ha ledning. Han är bättre när han går rygg. Men samtidigt så kan han vara lite rullig i första svängen. Så jag körde 250 meter, sen sa jag åt Jan-Erik att komma fram och avlösa. Men då släppte Jan-Erik inte ut i high så då blev det lite problem där bak. Ja, det blev det. Då var lite nervös att nu hamnar jag för långt bak. Det här kan bli kris att komma ut. Ja, jag trodde Men samtidigt hade jag de bästa hästarna på utsidan. Så tänkte någon av dem måste gå och då kan jag smita ut därifrån trodde jag. Eh, när du så My Profile tog fart i sista svängen, vad tänkte du då? Ja, jag hade lite problem, 400k, han sprang och slog i vagn lite grann så jag tänkte det här blir nog svårt in på rakan för om man börjar bryta lite så kan det bli problem. Och sen han blev lite rullig in på upploppet, jag vågade inte släppa av honom för den sista femte, då chansade jag allt och det gick i vägen. Ja, då, då gick han väldigt, väldigt fort och du hann precis dit. Tyckte du det själv? Ja, kanske. Innerst inne vill man ju väldigt gärna vinna så man hoppas i alla fall. Du brukar ofta vinna när det här. Bergsåker är någon form av turbana för dig, för du är ofta här i vinnarcirkeln. Trivs underbart i Sönsval. Det låter bra det. Du får komma hit många gånger fler och många fler segrar. Lycka till i fortsättningen säger för dig då och för Kvintus Frillinge. Tack så mycket. Och du Samtidigt vill jag tacka både pappa, för får chansen att köra, samtidigt ägaren Rune Nilsson här. Tack så mycket.